Han är punktlig. Ser jag okej ut? Du är jättefin. Men stå inte bara där. Gå och öppna då. Just det. Och kom ihåg, det får bli ett kort och fint besök. Hej. Hej. Hej! Ha den här. Tack. Men stå inte bara där. Kom in. Så, det här du bor? Det är så det är sagt. Skulle man kunna få en guidad tur? Ja, visst. Det är väl klart. Hitåt. Hon har ingen aning om vad någonting finns. Hon är smart. Hon får improvisera. Hur länge har du bott här? Hur länge? Och inte länge. Inte länge alls. Och hur många rum? Många. Orkar inte räkna. Och här är ett rum. Här. Det är fint. Vilken tur du har. Ja, det har jag. Var finns toaletten? Toaletten? Ja, jag behöver bara tvätta händerna. Självklart. Toaletten. Ja. Ja, toaletten är väldigt fin. Toan! Ja, det är den säkert. Var är den? Den är... Inte här i alla fall. Ner för hallen och till vänster, eller hur, Jackie? Ja. Tack. Jag klarar inte det här. Lugna dig och få inte panik. Men jag har panik. Det här var en hemsk idé. Jag borde ha ringt och bett honom att inte komma. Lugn. Jackie, det går bra. Men det känns inte så. Han kommer. Så vad är ditt rum? Mitt rum? Har man sett ett rum har man sett alla. Men trädgården är fin, eller hur, Jackie? Precis, Emma. Trädgården är finare än huset. Är det sant? Ja, absolut. Kom så går vi ut. Jag ska visa dig. Det låter bra. Men vad gör du? Jag bara låter dem vara i fred. Emma, då kan vi inte se vad de gör. Oh, just det. Vad dum jag är. Här. Ha den här. Tack så mycket. Du behövde inte ge mig någonting. Jo, det behövde jag. Hoppas du gillar det. Biljetter? Till Noima i balletten? Tack snälla, helt otroligt. Två biljetter? Det är din present. Du kan ta med dig vem du vill. Undrar vem jag ska ta med. Skulle du vilja följa med kanske? Jag hoppas att du skulle säga det. Vad pratar de om? Ingen aning. Det är såna här stunder jag önskar att jag kunde läsa läppar. Se på dem. Är det inte romantiskt? Och du oroar dig för att han skulle förstöra festen om han kom. Nu kommer han om de bara fortsätter stirra in i varandras ögon i timmar. Oroa dig inte. De får några minuter till. Sen ger vi honom tårta och skickar iväg honom. Har du bryt in honom mer? Men vad tror du? Vem är det? Jag vet inte. Får jag titta? Vad ska vi göra? Ingenting. Låtsas att ingen är här. Men tänk om det är viktigt. Okej, men du öppnar. Du har i alla fall en ursäkt att vara här. Skynda, flicka lilla. Ska jag behöva stå här ute hela dagen? Va? Nej, förlåt. Vänta lite. Vem är du? Jag? Ja. Emma? Emma? Ah, du måste vara nya hushållerskan. Det måste jag. Och du är? Fru Schultz, såklart. Min dotter äger huset. Te, en sockerbit, citron. Visst, te med citron. Kommer strax. Vad är det som händer? Den gamla damen, hon är mormor i huset. Åh, nej. Vad ska vi göra? Gör en kopp te och sen försöka bli av med henne innan hon ser dekorationerna. Och Nikolas, du stannar här och gör en kopp te. Citron, en sockerbit. Och jag håller koll på fru Schultz och ser till att hon inte snokar runt. Vilken fin trädgård. Tack.
Det är en sak jag hade velat säga. Jaså? Det är bara så... att jag verkligen gillar dig. Jag gillar dig också. Och det är bra, för nu vet jag vart du bor. Jag kanske kan komma hit oftare. Vad säger du om lite tårta? Okej. Och sen kanske det är bäst att du tar och går innan mina föräldrar kommer hem. Kom! De är i Grekland, som du vet. De kommer inte hem på 2 veckor. Vilka då? Din familj. Tala högre. Sluta att mumla. De är på semester. Du behöver inte skrika. Jag är inte döv. Men du kanske borde ringa dem när du åkt hem till dig. Vad är det där? Vadå? Tårta. Det luktar tårta. Och var är mitt te? Det kommer. Ja, det gör julen också. Citron, en sockerbit och tårta. Jag vill ha tårta till mitt te. Tårta, okej. Men stå inte bara där. Rör på påkarna. Ja, fru Schultz. Nå? Den gamla tanten måste ha en snabel. Hon kände lukten av tårtan och nu vill hon ha en bit också. Ja, det är inte sant. Jag hämtar tårtan så kan du göra klart teet. Okej. Varsågod. Åh, tack. Emma? Vi har en till överraskning åt dig. Vadå för något? En till gäst. Din mormor i huset. Va? Ja, och hon vill ha tårta. Och det hon vill ha får hon. Där är du ju. Hä? Men var är min kopp? Vänta lite. Du är inte Emma. Jo. Eller nej, du förstår inte. Jag är... Emmas vän? Ja, jag har varnat personalen förut för att ta med sig vänner på jobbet. Har du? Jag ska ha ett allvarligt samtal med den unga damen. Nå? Var är min kopp med te? Här är den. Citron, en sockerbit. Ja, perfekt. Precis som jag vill ha den. Men stå inte bara där som en staty. Jag tänker inte servera mig själv. Kom. Ja, frun. Perfekt. Du är en mycket bättre hushållerska än Emma. Jag ska rekommendera att hon sparkas, så anställer vi dig istället. Va? Men... Du behöver inte tacka mig. Men titta på klockan. Mitt favoritprogram börjar snart. Nå? Vadå? Sätt på tvn. Åh, just det, tvn. Varför tänder du lampan? Förlåt. Sätt på tvn. Vad ska vi göra?